Men vad har ägg med påsken att göra? Åt Jesus jättemycket ägg, eller? Eller så fick han någon att värpa ägg. Precis som att han fick en blind att gå. Och färgglada ägg. Vad har det med saken att göra? Ja, precis. Jag menar, allting var ju svartvitt på den tiden. Nej, vi får fråga någon som verkligen kan det här med historia. Vem kan svara på såna grejer? Jo, det är mycket gammal historia som går Stig, tillbaks till... Vad har ägg med påsken att göra? Ja, vad skulle kunden annars toppa allt godiset i? Gud vad han är allmänbildad.